kommer vi in på den mer handfasta liksom regleringen utav fastighetsrätten. Vi har definierat begreppet fast egendom hittills. Och då är vi alltså på den andra av de tre huvuddelarna här. Vi har tagit oss igenom en stor, nu har vi en stor del kvar och sen en lite mindre på slutet. Och fastighetsköp är det vi tittar på nu. Fastighetsköpet regleras till stora delar i fjärde kapitlet jordabalk. Och vi ska börja titta på så kallade köpehandlingar. Vilka är de så kallade köpehandlingarna? Det vill säga vilka är de olika avtalen som vi kan tänka oss när det gäller köp av fast egendom. Och då har vi först och främst något som heter köpekontrakt. Och det här är ett obligatoriskt avtal som måste till för att det ska vara ett giltigt fastighetsköp. Och då finns det mycket formkrav. Det här är ett så kallat formalavtal. Huvudprincipen inom svensk avtalsrätt är att vi får ingå avtal hur vi vill, det vill säga till exempel muntligen. När det kommer till olika formalavtal, då har de begränsningar i möjligheten att ingå dem hur vi vill. Det kan till exempel vara att det måste vara skriftligt. Det ska vi se är ett utav formkraven i det formalavtal som köpekontraktet utgör. Och det här regleras i 4.1, första stycket i det. Och då står det så här, köp av fast egendom slutes genom upprättande av köpehandling som underskrives av säljaren och köparen. Handlingen ska innehålla en uppgift om köpeskilling och förklaring av säljaren att egendomen överlåts på köparen. Och då tittar vi på det här lagrummet, vad det innebär. Och då skriver man så här, lagrummet stadgar. Det betyder alltså lagrummet reglerar eller enligt lagrummet så är det på följande sätt. Följande formkrav då. Det ska vara skriftligt. Det underskrivs av säljaren och köparen. Därmed kan vi utläsa att det här ska vara skriftligt. Det går inte att underskriva någonting muntligt. Och köparens och säljarens namnteckning ska då finnas med. Köpeskillingen ska framgå. Vad är köpeskilling för någonting? Jo, det är priset som man ska betala för den fasta egendomen. Det måste också framgå. Och det är dessutom så här att annan köpeskilling är ogiltig enligt 4.1 andra stycket. 4.1 första stycket har vi det här. Andra stycket, där står det då mer om själva köpeskillingen. Och då är det så att om du och jag ska avtala om ett fastighetsköp till exempel. Jag ska köpa en fastighet av dig. Och i köpekontraktet så skriver vi att du köper fastigheten för 1 miljon kronor. Men i själva verket så har du och jag avtalat om 2 miljoner kronor. Så att jag ska betala dig 2 miljoner kronor, det är det vi har avtalat om. Då är det så att om det blir en tvist om beloppet sen, då kommer 1 miljon vara det som gäller. Det är det som är skrivet. Det är därför det står att det måste framgå vilken köpeskillingen är. För att om det blir en tvist, då ska den muntligt överenskomna köpeskillingen inte gälla, utan då är det den skriftliga som gäller. Och det finns en praktisk betydelse i detta. Kanske finns flera, men jag kommer tänka på en i alla fall, som är viktig. Och det är någonting som inte vi kommer att prata så mycket om här, men när man köper eller när man säljer en fastighet så får man betala lite skatt på, eller ganska mycket skatt faktiskt, på vinsten man gör. Så om jag köper fastigheten för 500 000 och så säljer jag den för 1 miljon, då kommer jag få lite förenklat betala skatt på den vinst jag gör, det vill säga 1 500 000. Varför jag säger att det är lite förenklat är för att man får göra lite avdrag om man har investerat i fastigheten och så. Men vi tänker att vi inte har gjort det. Då får jag betala skatt. Och då förlorar jag ju en del av min vinst. Om vi då avtalar om en lägre köpeskilling, ja, vi tar det exemplet nu då som jag hittade på nya siffror här, men att jag köper den av dig och vi skriver 500 000. För att det var det du köpte den för 10 år sedan till exempel. Och du vill inte betala skatt på vinsten. Så då kommer vi överens om att i avtalet så ska det stå 500 000, men jag ska betala 1 miljon. Och då slipper du skatta på de här 500 000. Men om jag då sen, när vi har skrivit under detta, säger att ja, här får du dina 500 000. Nu är fastigheten min.
Ja, då är fastigheten min. För det är det vi har skrivet på pappret som gäller. Inte det vi muntligt har avtalat. Huvudregeln i övrigt inom avtalsrätten som sagt var att vi får muntligt avtala. Och då är det det sist upprättade avtalet som gäller. Så om vi först skriver och sen muntligt, ja då gäller det muntliga. Men inte här. Det framgår ju att ett formkrav är att köpeskillingen ska framgå. Och enligt andra stycket, 4.1 andra stycket, så är den muntligt överenskomna köpeskillingen inte giltig. Sen ska det finnas en förklaring av säljaren att egendomen överlåts på köparen. Det är det vi kallar för en överlåtelseförklaring. Härmed överlåts fastigheten från säljaren till köparen. Det måste alltså finnas med, och jag tror att syftet med det är att det verkligen ska framgå att det här är ett avtal om köp av fast egendom, alltså ett köpekontrakt. Därför ska överlåtelseförklaringen finnas med så att det inte blir några tveksamheter kring vad det är som överlåts. Och då bör man också skriva här fastighetsbeteckningen så att man vet vilken fastighet det är som överlåts. Ja, det kom där. Fastighetsbeteckningen ska framgå såklart. Så att man vet vilken fastighet det är som överlåts. Vi tittade på en fastighetskarta där innan. Med de där roliga fastighetsnamnen. Moroten 8 eller vad det var. Någonting hette sådär. Det är ett exempel på den fastighetsbeteckning som ska framgå. Ofta så skriver man fler bestämmelser. Man kan ha jättemycket olika klausuler, kallar man det då, för när man ska tillträda, det vill säga tillträdelsedatum och eventuella friskrivningar från felansvar och så vidare. Det kan vara massvis med saker man har med i ett köpekontrakt. Men det jag har visat här, det är formkraven, vad som måste vara med för att det ska vara ett bindande giltigt köp. Resten får man välja själv. Men ni kan titta på olika mallar för detta som finns på nätet. Villaägarnas riksförbund har en sådan mall. Det kan ni googla på Villaägarnas riksförbund och köpekontrakt så kommer ni få upp det. Där finns också då sådana här kompletterande klausuler man kan läsa. Jag ska försöka publicera ett sånt här, en sån här mall någonstans i anslutning till den här lektionen. Vi får se om jag lyckas med det. Annars så googlar ni på Villaägarnas riksförbund och köpekontrakt så borde ni få upp någonting. Det här var det som kallas köpekontrakt. Det måste finnas, annars har vi inget bindande fastighetsköp. Jätteviktigt.